Rickard här. Jag brukar inte göra så många intervjuer med folk som precis åkte ut, men vi gör en intervju här med Linda Kinhult. Uttalar du ditt efternamn så? Ja, det stämmer alldeles bra det. Ja, vi känner ju varandra lite IRL som de säger. Du jobbar på kasinot i Göteborg, va? Jajamän, och senast vi såg var ju i Stockholm under SM där. Ja, det var i pokerstudion när vi gjorde lite ordvitsar och sånt. Ja, precis. Det var lite roligt. Ja, det var roligt. Och jag har följt dig här nu. Du heter alltså MS Bitch, Miss Bitch. Vad fick du, hur kom du fram till det namnet? Ja, du, det kan man ju undra det med. Det är sån jag är. En bitch, vet du. Nej då, jag lovar. Jag är snäll som ett litet lamm. Ja, jag vet att du är det. Jag har följt dig här. Gud vad du krigas. Alltså flera timmar har du krigat på, med ganska liten stack, va? Ja, men vad fan att inte kunde ge sig bara. Ups, så kanske man inte skulle säga. Det går, men, det går bra. Ja, jag åkte verkligen upp och ner som en jojo. Och jag gick ända ner från upp 25, ner till 7, upp till 20, upp till ner till 7 igen. Och herregud, man kunde inte bara vinna de här all-insen, utan det var liksom verkligen upp och ner. Men ja, så är det väl. Så är det. Nu, har du spelat, jag följde inte. Har du spelat mycket poker eller? Nej, inte alls mycket på de senaste åren faktiskt. Jag var ute och reste lite grann för många år sedan. Men det var då det. Nu har det blivit mest jobb. Just det. Trivs du med ditt jobb? Jajamän, det är kanonroligt jobb. Och jag jobbar ju med poker som sagt, och har jobbat med det de senaste 5 åren och tycker det är jätteroligt faktiskt. Vi har utvecklat oss jättemycket på de senaste åren, så det är kul. Få bra positiv feedback från våra spelare. Vad har du för titel på kasinot? Jag jobbar som headbrush i pokerrummet. Och jag trivs väldigt bra med det. Jag tar även hand om eventen som vi har där. Och nu är det ju Christmas Poker Week som är på gång. Då får du promota det lite grann. Vad är Christmas Poker Week då? Christmas Poker Week är en julvecka full med turneringar som vi har. Med ett main event på 15 000 kronor i buy-in. Hur mycket brukar ni ha, mycket folk då? Ja, det är smockfullt brukar det vara. Varje Christmas. Man kan ju tro liksom att alla kanske är hemma och äter med sina familjer och så. Men när de har gjort det, ja, då hamnar de hos oss och spelar turneringarna. Så jag menar, du var ju med uppe och jobbade lite grann under SM på kasinot i Stockholm när vi gjorde pokerstudion där. Jajamän. Ja, tycker du att vi ska komma med pokerstudion under Christmas Poker Week kanske? Ja, det kan ju inte jag besluta. Det får jag ju vidarebefordra till mina chefer naturligtvis. Men det hade varit grymt roligt naturligtvis. Vi får se vad vi kan göra. Om julmaten har lagt sig till dess. Ja. Nej, men det vore väl kul. Jag menar, det är ju ett event som väldigt många snackar om ofta. Som att det är både trevligt, folk är avslappnade och glada att komma ifrån släkten lite grann och fått julklappar och sådär. Ja. Vilka datum är det som gäller, vet du det? 25 till den 30 december är det som gäller. Och main event? Går den 28. Jättebra. Då ska vi se vad det är. Vi kan ju annars, ja, men det låter väl bra. Okej, men jag såg, du dubblade ju upp ett antal gånger här, om vi går tillbaka till dagens turnering. Den sista handen var mot G. Wismate och Hellgren här. Med knäktar mot damer åkte du alltså. Ja, och jag hade ju haft chansen att komma riktigt bra där. Hade jag vunnit den potten så hade jag haft 71 000 igen från 7 000 eller vad det var jag hade. Mm. Eller 20 hade jag nog där då, men... Ja, det var rattans. Ja, du var nere på 7 och vände och det är på 7 och vände. Och så upp, hade du ändå 20 000 när du torskade sista. Det var synd. Man måste ju spela knäktare. Det är inget att snacka om. Ja, det är sjukt att jag sitter och ler nu alltså. Är du en dålig förlorare annars? Nej. Jo, för stunden är jag nog det. Men det släpper ju ganska snabbt, tror jag. Men du har haft en ganska bra helg ändå. Har du inte det? Jag har varit på Swedish House Mafia och det var ju helt grymt alltså. Och Andreas låtar är ju helt... Ja, jag bara älskar det. Gud vad härligt. Det var så mycket folk alltså. 40 000 pers och alla bara stod och öste. Det var riktigt roligt. Gud vad bra. Då tror jag att du totalt sett har haft en ganska fin helg. Och så är det ju ändå så. Du fick spela... Det var väl ganska kul att spela, var det inte det? Jo, jag har inte spelat på länge så det var ju jätteroligt faktiskt. Det är bra. Ja. Härligt att höra en glad, att man kan vara glad även om man åker ut en liten bit innan pengarna. Det är ju en bit kvar i och för sig. Ja, men sen att jag har slängt datorn i väggen och den andra datorn då. Men det är en annan sak. Det är bra Linda, vi hörs snart igen. Lycka till med allt så hörs vi. Ja, tack. Hej. Hej.